Och från en artist till en annan. Nu ska vi prata om en av våra största svenska artister, Ted Gärdestad. Hans liv har gått och blivit film. Och vi börjar med att titta på ett litet klipp. Ja, men det är helt otroligt. Välkommen Adam Pålsson, vi har Tells på Kenneth, vi har regissör Hannes Holm här. Alltså Adam, du sjunger de här låtarna själv. Ge sig på den här typen av klassiker, det är otroligt modigt skulle jag vilja säga. Ja, men det hade inget val riktigt. Nej, men det var ju så många situationer i filmen när man skulle spela live eller sitta bara med gitarr och spela. Så det går inte och det hade inte gått att göra på något annat sätt. Nej. Så det var bara in i kaklet. Men vi pratar ju om svenska klassiker på något sätt. Men Kenneth Tellsbro här, tack snälla för att du kom hit idag. Trots märkt av din sjukdom. Det är otroligt fint att du ville komma hit idag. Vad tycker du om Adams insats? Ja, han tycker den är mästerlig naturligtvis. Mm. Det har varit en trivsam upplevelse av den verkliga inlevelsen som du har bidragit med. Mm. Det har varit inspirerande för alla, tror jag. Kenneth, hur känns det att Teds liv blir film nu? Ja, jag kan säga det är någonting jag har arbetat för länge. Därför att det är en sån önskedröm man har. Att få gestalta någonting som man tycker så mycket om. Och också få det på något sätt repeterat och liksom följsamt till också då till livets skeenden. Så det är spännande att se och förstå kanske att musiken lever så pass som den gör. Mm. Och för mig är den part i målet, vill säga. Men den är faktiskt ganska bra. Det tror jag säkert. Men du, hur involverad har du varit? Hur mycket har du pratat med Hannes och Adam här under processen? Ja, det har väl varit lite olika omgångar. Sådär. Men du har mest jobbat i en slags gymsituation. Liksom. Sådär. Stått och slagit. Hur låter Ted? Mm. Hur skulle Ted uppträda i sånt läge och få till mimik? Men jag var ju mycket ute hos, och fikade och pratade. Och det var ju viktigt för mig. Det var ju väldigt viktigt. Ja, alltså få miljön och... Också lite, det var väl lite tidningsurklipp också, eller många. Vi hade en hel scrapbook. Så här som några goda fans hade gjort i ordning åt oss för länge sedan. Hannes, om det är modigt av Adam att sjunga de här klassikerna så är det ju minst lika modigt av det att ge det på att göra en film om en av våra mest älskade artister också, tycker jag. Ja, jag är jätteglad att den blev nu och inte då faktiskt. Först måste jag säga att Kenneth har varit ett föredöme vad det gäller att kunna studsa idéer och göra en film om ens bror. Om någon skulle komma och fråga mig att hej, jag ska göra en film om Henrik Holm. Mm. Då skulle jag... kan du beskriva honom, hur han är? Det är en väldigt svår situation som Kenneth har varit utsatt för. Så att du har varit så otroligt bra på att på ett sätt droppa små informationer men samtidigt också förstå att det är en dramatiserad historia vi ska göra. Och sen är det lite sådär som jag och Adam har talat lite om att Ted var ju liksom först. Han var först med att bli den här otroliga popidolen så snabbt. Och tv fanns och radio fanns och det var över hela landet. Idag så finns Instagram, idag så finns Idol, idag så är väldigt många Ted. Så att på ett sätt så är filmen väldigt aktuell, kan man säga. Ja. Adam, minns du din första liksom så här, kontakt när du lyssnade på någon Ted-låt? Egentligen gör jag nog inte det, för att jag hörde Ted och Kenneths låtar långt innan jag visste vem Ted Gärdestad var. Det är som att hans musik eller er musik är en del av den svenska folksjälen ju. Och vi sjöng Sol, vind och vatten
vatten. Och jag vill ha en egen måne och sådär på skolavslutningar långt innan man visste vem egentligen det var som hade skrivit låtarna. Det var ungefär som att sjunga Fjäril vingad syns på hagen. Ja. Nej, men faktiskt. Ja, men det är ju klassiker liksom. Ja, det är ju det. Ja. Jag minns ju när jag gick till skivaffären och jag var kanske 6-7 år gammal och köpte Satellit på vinylsingel. Det fanns ju bara det då, men singel, det har jag kvar hemma fortfarande. Ja, men Kenneth, har det funnits någonting som du speciellt har velat att Hannes och Adam skulle lyfta fram med Ted? För det var ju en person med flera bottnar såklart. Han var ju fantastiskt karismatisk och så vidare. Sen hade han ju sina mörka stunder med schizofrenin och sådär också, till exempel. Jag kan säga som så att jag försökte vara så tillbakadragen som möjligt. Ja. För att låta Hannes ta hand om gestaltningen av det hela. Mm. Så att inte jag liksom sönderkramar en situation, utan låter det vara en öppen händelse. Samtidigt är det lite, ja, det betyder att jag hade ett oerhört förtroende för Hannes. Mm. Ja. Och för Adam också naturligtvis. Ja. Jag tycker vi måste höra och se lite mer. Jag tänkte att du skulle spela ett klipp här när du ger en konsert, så att säga, eller Ted ger en konsert. Titta här. Hetta där. Det var Happy Ankell som spelar Lotta Rammel, ja precis. Och de här konsertsituationerna, hur var det då? Arrangerat är du förstås. Nej, men Hannes och Lena var nog lite mer oroliga för dem än vad jag var. Jag har ju spelat i band i hela min uppväxt. Ja. Jag har ju stått på scen, det är det jag har gjort liksom, på ungdomsgårdar i Haninge liksom, sen jag var 12. Ja. Så jag var inte så orolig för det. Så jag tror alla blev lite, drog en liksom lite lättnadens suck när vi skulle filma och insåg att ja, men det här går ju, det här funkar ju. Ja. Film är ju oftast fusk. Ja. Musikbiten är nog det mest riktiga vi har gjort i filmen. Alltså hela, jag var väldigt nervös för musik, som du säger. Det är så lätt att det blir fel, att man slarvar över den biten. Det är tillräckligt svårt att göra en dramatiserad film. Men har de här konsertbitarna så har faktiskt Adam, Martin Höper lagt ner ett otroligt jobb på att få dem helt okej. Och jag har faktiskt inte träffat någon musiker ännu som har sagt något negativt om dem, om angående fusket. Nej. Det vore ju märkligt, för det ser ju hur bra ut som helst. Ja. Men Hannes, jag tänker på, när du beslutade för att göra den här filmen, vad var det du kände att du ville berätta då? Vad var det liksom tesen på något sätt? Vår kära Gud, om han finns, har ju liksom inte delat in ett människoliv liksom i som en dramatiserad berättelse i tre akter som en långfilm ska vara liksom. Så då tittade man på Teds liv och det har gjorts jättemånga fina dokumentärer som du har varit väldigt mycket mer som jag verkligen kan rekommendera, men att göra en dramatiserad historia, det krävs ju någonting, och då hittade man ju rätt snabbt det här brödraskapet och den här konflikten med att ha en brorsa och kärleken då emellan två bröder, att ska man ta, finns kärleken där, tar man den för given eller måste man kämpa för den liksom, och när jag hittade den här historien om Kenneth och Ted, då kände jag att det var mycket det som vi ville få fram när vi gjorde det. Hur var ditt och Teds förhållande? Var det som Hannes berättade lite grann? Ja, alltså, jag var ju storebror, så jag hade ju den där beskyddande rollen. Mm. Och han var lillebror som gjorde vad han ville. Fick göra vad han ville. Ja, det. Mm. Men vi hade en fullständigt förtroende där för varandra, vad vi gjorde. Vi sa att även om jag inte tycker om vad du gör, så kommer jag ändå erkänna det och ge dig chans att göra det du vill göra. Mm. Var det total kärlek? I mitt fall i alla fall. Jag tror att Ted skulle svara
lite mer svevande på det kanske, därför att han var ju som sagt mer utåt. Så. Mm. Och sen också på slutet då när han var sjuk, att den här sista skivan skulle ju liksom aldrig kunna bli gjord om inte du hade funnits. Nej. Där hos honom på ett sånt fantastiskt vis. Ja, det är möjligt att det är så. Men alltså, jag hade ju en drive att jag ville ju få ut vår historia. Mm. Jag gjorde ju andra försök också. Mm. Med vid andra tillfällen när jag försökte få någon intresserad av att kan du göra en film om Ted? Vi tyckte liksom att det var dags. Mm. Men Adam, hur var det då att kliva in i Ted så att säga? En komplex person på många sätt då. Det här utåtriktade, det här mörka, svåra, schizofrenin och ja. Liksom... Man kan säga så här, om jag nu svarar på vad det är och tänka efter en stund. Så det svåra var ju liksom en jobbig period, eller en jobbig tid. Ja. Mm. Och utan den där svårigheten, det var egentligen inte dit jag ville komma. Jag kommer inte att fortsätta. Nej, men jag tänker att Ted var ju så otroligt begåvad så tidigt. Han kom tvåa, han var tvåa i SM efter Björn Borg i tennis som 15-åring. Ja. Han gav ut sin första skiva när han var 16. Han hade gett ut 4 skivor som blev omedelbara klassiker i princip innan 20. Han var så begåvad och så intelligent. Så jag tror att han började fundera på, men tänk om livet är något annat. Det där med begåvad och intelligent, det är bra att du säger det. Men du, stämmer det att du stalkade Hannes nästan för att du skulle få rollen? Eller? Nej, det är inte sant. Det är han som det var så här, när producenten som slags mycket för Lena Renberg kontaktade mig om det här, så träffas vi i Stockholm. Jag bor inte i Stockholm. Sen så gillar jag att åka kollektivt, så jag på en buss, en SL-buss, och där står ju Adam Pålsson som jag och Lena precis har talat om. och det blev en mycket märklig situation, så att efter det så kände jag att det här kan inte jag hoppa av liksom. Och ni har blivit goda vänner på köpet också. Ja, men vi har jobbat upp tidigare också, i och för sig. Precis. Sen tror jag att han har en tidsmaskin hemma. Ja. Adam, för att han visste så mycket. Jag tror att jag var den som skulle berätta om Ted Gärdestad för den här unga Adam Pålsson, men han berättade nog mer som om du själv hade gått på Vickan på 70-80-talet. Ja. Ja, det är en väldigt fin film, och vi ska säga det, 3 januari är det stor premiär. Mm. Har du sett filmen? Jag har sett filmen, ja. Ah. Ja, jag fick tjuvkolla lite. Så att, ja. Eller jag ska säga så här, inte riktigt hela. Jag har fått se valda delar av den. Så. Okay. Ja. Men hörni, jag är väldigt tacksam för att ni är här idag, och Kenneth, extra speciellt tack till dig också. Och att Teds liv har fått blivit film, för det är det verkligen värt. Och lysande roll, lysande sjungit och bra regisserat, säger vi också. Tack så mycket. Ha ett gott slut på året och lycka till med filmen nu. Samma. Tack snälla. Hej då. Tack.